Jag heter Camilla Forsenström och jag är konstnär, kreatör. Och så jobbar jag också med ett tv-program som heter Strömsö. Och det här, det är min ateljé. De flesta av oss har ju någon gång tänkt tanken. Hur skulle det vara att vara kunglig? Men nu är det ju så att de flesta av oss är ju inte av kunglig släkt. Men ett kungligt porträtt, det kan vi alla få till. Och då tänker jag inte här moderna porträttet, utan vi backar i tiden och går ända tillbaka till 1500-talet. För då fanns det en kung som hette Gustav Vasa. Och han och alla andra på den tiden, ja, de såg ju lite speciella ut. Men det är otroligt tacksamt att härma den stilen. Så jag tänkte att vi tar det till själva porträttet. Men sen så behövs det ju som en inramning. Och då tänker jag, vi sticker till Mexiko. För i Mexiko, där är liksom konsten färgstark. Den är liksom maffig och otroligt mycket detaljer. Sen så har de också en tradition av att göra någonting som heter altarboxar. Det är i princip mera som lådor som man kan kika in i. Och det är jättemycket dekorerat, det är snirkligt och det är massor av färg. Och om vi tar den känslan av inramning och sen sätter det med det kungliga porträttet från 1500-talet, då har vi allt vad vi behöver för att göra ett porträtt som passar till kunglig för en dag. Först och främst så behövs det ett lock. Huvudsaken är att det finns liksom en kant. För den kommer du att behöva sen för den här själva inramningen. Sen behövs det papper. Mönstrat papper. Antingen då sådana här färdigt fint som man kan köpa. Presentpapper eller tapetbitar. Reklambroschyr eller tidningar. Så behövs det ju färg. Valfri färg, vilka färger du tycker om. Det behövs penslar, lim, sax. Och sen, till själva den här inramningen, så kommer du att behöva sådana här engångstallrikar. Så behöver du förstås en bild på dig själv. Men så är det någonting, jag vill inte göra mig själv. Ja, men då gör du av kompisen. Eller katten, eller vem du nu tycker, klipper ut ett ansikte ur en tidning. Vi är ju konstnärer. Du kan ju rita eller måla en bild också. Jag kommer att använda den här bilden. Det är från en målning som jag har gjort tidigare. Och har du det här, då är det bara att köra igång. Locket eller lådan, vad nu vi ska kalla det, den behöver man redan från början. Plus de här tallrikarna. Bara dra det till streck där. Så man får det lika stora. Nu ska man inte klippa rakt av här. Utan när man drar med linjalen sen, så man får ett rakt och fint streck. Så då behöver man också en sån här extra flik. För den behövs när man sätter fast den. Så bli inte för ivriga och kapa direkt. Utan vi behöver lite delar. Så härligt och bra att börja med. För allt som ska målas så behöver ju torkas. Och sen så ska det målas åtminstone ett varv till. Så, vi ska måla alla de här delarna. Du väljer ju själv vilken färg du vill ha. Men det här är liksom läget när du ska frossa i färg. Ta en härlig, glad färg som du gillar. Beroende på lite vad du har för färg. Så är det ändå bra att pensla ut den där färgen. För om inte man penslar ut det så då tar det så jättelänge innan det torkar. Den här vår lilla låda, eller vårt lock. Kanter på insida och utsida ska också målas. Och en liten bit in. Så, det är alltid bra att måla åtminstone två lager färg. Bara för att det blir så mycket snyggare. Färgen torkar, då
kan vi förbereda det som ska bli själva bakgrunden på porträttet. Och då behöver man samma mått som ditt locke, eller lite mindre. Så tar du det papper som du helt enkelt har valt. Om det sen är mammas gamla tapet eller vilket mönstrat papper du har. Och så märker du ut det måttet som du nyss tog. Fram med limstiften, för nu så ska det limmas. Och det räcker med det här. Enklast är att dra på limme inne i det här locket. Rejält. Och det utklippta pappret. Och det här kan man ju ha testat då innan så att inte man har ett för stort papper som sen helt plötsligt inte passar in. Nu är det dags för själva ansiktet och så ska man klippa ut. Och det blir snyggast om man helt enkelt följer hela linjen runt håret och så nära som man bara kommer. Och så också att man tar lite hals med. Vi är liksom i Gustav Vasa stämning redan nu med den där väldigt långa halsen. Vill ni ha mycket kropp? Eller vill ni bara liksom att axlarna ska synas? Det är ju du själv som bestämmer hur dina kläder ska se ut. Så här kan det bli. Lite puffigt och lite krumbuktigt. Och allting i ett och samma papper. Och sen så kan man liksom bara testa, fungera. Det måste man ändra om någonting. Så det blir ju som egentligen som en väldigt förenklad klänning på den här damen. Och nu ska det komma det här. Den här kragen. Den gillar jag. Jag vill ha stor krage. Och det kan man ju ta vanligt vitt papper. Men ifall man har tillgång till sånt här kakfatspapper. När man har riktigt fina kalas, då använder man sånt här. Och här finns det som färdigt lite brodyrigt. Så det kan man bra använda. Och det är ju just det som är så underbart när man skapar. Man får bestämma själv. Hur? Och nu när det är dags för dekorationerna på porträttet, då har ni en pyssellåda med allt möjligt samlat, då är det läge att ta fram den. Här, i såna här lådor, där är det fynden. Kanske det är just en sån här knapp man behöver. Eller två. Innan allting limmas fast så kan man göra en extra liten grej. Nämligen att göra en slags gloria åt porträttet. Bara så att det syns tydligt hur ansiktet bara strålar. Och då tar man en tejprulle, sätter det hit och ritar av. Så har man en perfekt form där. Och så målar man det i en annan färg än bakgrundspappret. För då kommer allting mer tydligt fram. Så, och nu vet ni att guld, det är kungligt. Så nu ska dekorationerna bli i guld. Men så tänker du, nej men jag har inget guld. Ja men då tar du gult, funkar lika bra. Sådana här räfflor. Och de kan man följa så man får ett snyggt mönster. Så får man en fin glänsande yta. När du målar detaljer så är det bra. Eller det är enklare om du har tillgång till penslar i olika storlekar. När man kan röra ytan, då är det torrt och då kan du börja limma. Nu är alla delar klara och de här vingarna, guldmålade vingarna, ska monteras. Och nu ser ni att det här är mycket enklare att limma på än en tunn kant. Så har du limpistol så är det dags att greppa den och fylla hela. Och så limmar man det så att det kommer ända upp till den här kanten här uppe. Det fina med limpistol är att det går ganska snabbt. Då sitter flikarna
Men, ni ser. Vitt. Så här kan vi ju inte ha det. Nej. Så nu ska de här målas med samma färg som blocket. Ett porträtt så gör ju ingen utställning. Så nu är det ju upp till er att skapa de här utställningarna. Sätt ihop dem och få alla de här formerna så att det blir just så här maffigt men kungligt på en och samma gång. Och när ni har gjort det, då får ni jättegärna ta bild och sen sätta ut det på sociala medier. Och gör ni det så finns det 3 hashtags ni ska komma ihåg. Det är konstens fredag, Taiten Perjantai och konstrunden. För då kan ni också hitta vad andra har gjort. Och kanske vill ni göra ännu mera porträtt. Och tänk, då blir vi kungligheter allihop.